Hallå, hallå! Nu kan vi så här. Och välkomna till ett nytt avsnitt av Online Minecraft på Lekani. Och nu är jag på väg till ett ganska nytt ställe på Lekani som jag gärna vill visa upp för er. Som jag inte varit egentligen ett dugg inblandad i. Kolla, bara den här nethervägen är så cool och den är lång dessutom liksom. Men här, nu jävlar är vi framme. Jag gillar den här netherhubben också. Alltså att ni har fucking dödskallar här är så jävla sjukt. De är ändå ganska bökiga att få tag i. Jo. Men. Halloj. Tjenare. Så. Vad är detta för ställe? Det här är Dark Room. Lite RPG-inspirerat med egen lore och allting. Yeah. Det du kom in genom via Netherhubben är faktiskt kryptan under Dark Room. Alla ställena som kommer vara runt Dark Room kommer vara connectat med de här kryptgångarna. För att det här är typ dödsgudinnans stad. Mm. I en fantasyvärld. Yeah. Och det är statyn du ser på henne där. Ja. Yeah. Alltså bara så, när man kommer in direkt här så märker man att liksom allting är på en annan nivå från allt annat på Lekani. Det är liksom detaljerat så in i bänken alltihopa. Och vi har inte sett en bråkdel av stället ändå liksom. Så det är epic. Det vi just nu är inne i är huvudplasan. Det finns två plasor i dag just nu. Mhm. Och bägge är på varsin sida av slottet. Slottet är som placerat i mitten. Right. Då kommer vi ut till det jag kallar, vi kallar för farmområdet. Right. Farmområdet slash workstations. Allting som krävs för att en stad ska fungera. Ja, knegarkvarteren som man säger i Göteborg. Ja, och här har vi lägenhet. Ett lägenhetshus. Två lägenheter. Ja, ja. Som man kan hyra per vecka. Mm. Okej. Okay. Och sen har vi en guild. Och den är jätte speciell. Det är... För att få bygga... Vad heter det? Platser ute i farmområdet som man kallar det för. Så måste man vara med i gilden. Annars måste vi köpa mark. Just det. Så det är... Oj, ja, nice. Okej, så är man med så slipper man köpa mark liksom. Då anordnar gilden det åt den liksom. Ja. Och då får man ju placera någonstans. Annars kan jag visa dig vad marken kostar. För jag har ju byggt en land property. Och det är kanske någonting du undrar. Vad är en land property för någonting? Om någon gör brott i stan. Så kan jag förvara deras grejer där så måste de köpa ut det från staten. Right, alltså right. Och det är också vad jag har all information om mäklare och sånt. Då har vi darkroom-mäklaren här. Och här kan man se information om... Ah, okej, ja, ja. Okej, okej. Det är så adelshusen är betydligt dyrare då än farmhusen, rimligtvis, ja. Och det här är Lennon Proppen i avdelningen vars... nu är det ju så att en person har ju gjort det eget brott. Används rätt många gånger. Attans. Och det här huset har också lägenheter. Ah, okej. Okay. Han har en lägenhet här uppe med tuggummi. Han köpte den här lägenheten. Han har blivit ut hela inredningen för att designa om. Åh, gud. Men jag kan visa, jävla mysigt ställe. Ja. Jag kan visa hur lägenhet ser ut som innan folk började. Ja, just det. Lite mera vad man förväntar sig av en medeltida lägenhet liksom. Ja. Om du vill se något mer av farmområdet så kan vi ta en rundvandring runt hela storfarmen så får du se det mesta. Sen fortsätter vi rundvandringen inne i slottet och adelsområdet. Så här har vi en liten mindre plaza för farmområdet. Just det, ja. Trevlig mötesplats för knegarna att snacka på efter arbetet typ.
Ja, och här har vi en basar. Wait, det vet jag inte ens vad det betyder. Vad en basar är en form av marknadsstånd. Det är större marknadsstånd. Mm, okej. Okay. Så det här är också ett mindre plasområde för knigarna. Ja. Yeah. Här har vi våran Samil. Ja, den här tycker jag är riktigt nice. Och inte bara att det är så perfekt att det faktiskt ligger och att de håller på att arbeta här och såga. Utan om man undrar hur de här funkar så ser man att den här är driven av ett vattenverk liksom. Ett vattenhjul. Det är inte magisk el som driver den här, utan det är någonting som faktiskt hade passat i Darkrun. Nu är vi här, är ett område som jag har paxat för storfarmen sen. Mm, just det. Men vi kan gå till innet så kan två personer sova där. Ja. Yeah. Då kan vi ta en titt på det här området senare. Här har jag byggt de flesta byggnader. Ja, här har du massa knegarbyggnader. Jag kan hoppa in här och så. Jag tror det finns två sängar här. Jag tar den här bara. Axel vill komma på en idé hur vi skulle kunna dölja en concrete farm, så kallar den för. Då sa, men då får du bygga en byggnad som passar in. Och då byggde han en stonecutter, vad heter det? Ah, okej. Okay. Ja, snyggt. Och här har vi en smed. Det ska bli två, det är egentligen en smed som består av två byggnader som ska ha en bro emellan. Okej. Och här har vi den yttermun. Ja. Snarare exakt. Att det egentligen bara är en stadsborde. Det är egentligen inte en del riktiga muren som Darkrun kommer ha. Den riktiga muren kommer ju gå runt adelsområdet. Så det här är ju enligt lårmässigt så det här är en mur som invånarna har byggt upp efter att de kommit tillbaka efter kriget. Ja, just det. För det är värt att nämna liksom att det finns faktiskt en lore bakom allt detta. En historia bakom hela staden, mer eller mindre. Nu kommer vi till med bostäder och sånt. Mm. Och därför har vi också ett vakttorn här. Right. Så om man vill sova över Darkrun så kan man bo på det här innet. Just det. Trevligt. Och det här är ju första delen som egentligen byggdes av Darkrun. Alltså, om man bortser från slottet så är det första delen. Så här har vi en granary. Istället vars de förvarar hö och sånt. Granerin är ju där vars bagarna, de som lagar mat och det får sina varor. Eller ja, höet och vannmål och sånt. Och nästintill en annan viktig byggnad är ju väderkvarnarna. Så där är en och sen är det en stå där borta. Just det, ja. Yeah. Så nu har vi gått runt hela knegarkvarterna. Ja. Som du kan kalla. Nu ska vi gå till ställena där vars snobbarna, rikemansfolket. Vad ska man kalla adlar för det? Ja, nej, men det är precis exakt snobbarna alltså. Ja. Alla stånd lever vidare idag, vi har bara bytt namn på dem. Ja. Nu är vi inne i slottet också. Just det. Så innan vi går in i adelsområdet kommer vi ta en titt genom slottet. Här har vi matsalen. Och matsalen är faktiskt connectad till tjänstemansområdet. Så okay. Skulle ni vilja se hur maten i slottet blir tillagad? Gärna. Då går vi in här. Den här trappen tar igenom hela slottets våningar. Ja, så nu vi är på riktigt så här endast personalområden nu liksom. Ja. Du kanske ser att arkitekturen har blivit lite annorlunda. Ja. Behöver man inte imponera med lika mycket. Nej, och det här är ju köket. Ah! Snyggt.
Och personalingången har till min egen ingång till slott. Oh! Coolt! Och så tar vi faktiskt där vars rikmansfolket rör sig. Och det är ju den här trappen så kommer man upp till... ja, huvudkorridoren. Nu är ju våran stor trappa också vårt förråd tills vidare. Mm, det här, just det. Så det här ska bort sen i framtiden då? Ja, det här är det grand wow. Staircase. Ja, ja, ja. Det här var inte här sist jag var inne i slottet. Då kommer vi upp till biblioteket och enchantrum. Sen kan vi gå upp ännu högre upp. Ah, okej. Okay. Ja, ja, ja. Men vi har tillåtelse. Ja, nu kanske ni förstår vart vi börjar komma i slottet. Va? Ja, ja, ja. Det här ska bli någon form av kontor. Och vart jag börjar många av mina livestreams är i det här rummet. Okej, okay, okej. Okay. Ja, men kolla in kanalen. Jag lägger väl den i beskrivningen och i endscreenen. Mm. Och här har vi sovrummet. Just det. Och jag var tvungen. Jag var tvungen att äta en balkong. Det var ingen balkong från början, men... nice. Snobben själv, alltså. Nu, ja, här har man bra utsikt, alltså. Jag vet inte hur lång render det är. Vi går ner dit, så ska jag bygga fighting arena då. Ah, okej! Okay. Det behövdes. Och vi kan faktiskt komma högre upp i slottet. Det finns en våning till. Mhm. Nu är vi uppe på The Bellmans. Ja, ja, ja. Jag såg det var en kyckling här uppe i solen. Ja, det är det. Och den här... Jag ska, ni ser kanske den här konstiga bron som går här nere. Det är ett av mina serier jag håller på just nu med på YouTube. Jag svimmar bygget. Ja, det är en fet bro. Man ser inte det på grund av låg rendersens, men den ska liksom bort hela vägen till ett större berg. Man ser precis början av berget just nu på min... Mm. Men nu ska vi gå till snobbområdet. Nu går vi ner här. Så kommer vi in till själva huvudkorridoren. Åh gud, det är så här... massa gånger. Fattar knappt vart vi är nu. Så, men nu är vi i huvudentrén. Ah, okej. Okay. Wait. Ah, ja, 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 ja. Just det. Så adelsmännen går ju bara rakt genom här. Så det här är adelsentrén. Lite skillnad på arkitekturen, ganska ordentligt. Ja, ganska högt i tak. Diamant i golvet. Mm. Yes. Och nu kommer vi ut till adelsplasan. Det här är den andra stora plasan vi har. Oh damn! Den dödskallen går inte av för hacker alltså. Nej, det är ju typ stadsloggan. Ja, ja. Ska det byggas... Ska det byggas någonting alltså, som folket är stolt över, då lägger de in loggan ganska mycket. Ja, man märker direkt att det är mycket så här större här än, än liksom den andra platsen. Det är högre byggnader och ja, coolare strukturer. Ja, här kommer man ner till... Ja. Nu är vi inne i adelsområdet. Ja, det är 3-4-våningshus och mycket större och finare och sådär. Och den vi precis där bredvid nu är Merchants Guild. Just det. Merchants och bank, okej. Okay. Vad är det här bakom? Det här är mitt hus och huset bredvid här hos Simons. Det är två typ ihopslagna hus. Åh, jävlar vad feta alltså. Det är kraven jag har i adelsområdet. Jag vill att husen ska vara mer ihopbyggda så att det blir gator. Mm, just det. Makes sense. Men den här... folk kommer kunna öppna shoppar i adelsområdet. Och då måste man vara med i Merchant's Guild för att få öppna shoppar. Mm, okej. Okay. Ja, ja, ja. Så tänk dig ett RPG-spel. För att du ska få göra en sak då måste du ha fått kommit lite längre i spelet. Vi säger, och i Minecraft är det diamanter. Ja, ja. Diamanter eller netherbars.
Och då är det det folk får betala medlemskap i olika gilder och sånt. Och som får de tillstånd. Vi ser om de öppnar en shop i Aresområdet. Då måste de ha med gilden för att få öppna en shop. Ja. För att jag vill veta att personen som ska öppna en shop inte bara tar och öppnar en shop och sen har typ aldrig ristaka. För måste du betala typ medlemskap och sånt i en gild för att få öppna en shop så vill du ju sälja saker. Ja. Uppe här har vi möteslokalen. Okej, okay, ja. Oh wow. Wait, what? Ah! Okej. Okay. Och Darkroom kommer ju också ha en underworld som jag kommer kalla den för. Och den har vi bara byggt entrén i just nu. Men jag kan visa den. Så det här är som gruvingången. Spåna massa olyra här. Så där ja. Men här kommer vi in till gruvan. Och det jag har hunnit bygga är egentligen den här och trappen ner. Ja, det här stället är ju ganska fett, eller har mycket fet potential. Så det är lite Mines of Moria och den idén. Mm, ja. Yeah. Så här kommer det ju bli massa pelare och sånt. För jag kommer inte platta till väggarna. Väggarna vill jag ha lite naturligt, så jag kommer bara bygga upp pelare som ska se ut som att det håller upp berget. Yes, yes. Gillar det. Jag har till och med gjort en video om det, liveat om det också. Så när jag hade, var det första avsnittet live från Darkroom, jag tror jag hade, när jag pratade om just Underworlden. All right, ja. Och det är tekniskt sett en annan serie jag har också, när jag bara gör random saker i Darkroom. Okej. Så det är separat från brobyggaravsnitten då? Brobyggaravsnittet, ja. När den är klar så kommer jag antingen göra kyrkan eller på torna. Ja, det här stället är så episkt. Kommer bli fett när man har några så här stolpar och sånt och broar och hus, ja, eller vad och fan. Och här har jag, jag tror jag råkar ta bort skametiken, men här ska jag bygga en stor tronsal med pelare och allting. Oh, damn! Ja. Oh. Så det här är det mesta som just nu som är på borna just nu i Darkroom. Det är eldetorn. Och det är kanske, det är också, det tillhör ju låren. Mm. Utan eldetorna så har Darkroom ingen existens. Så vad gör eldetornet, eller vad spelar de för roll? Eldetornet är där var dödsgudinnan har sitt säte. Mm, okej. Okay. Det är där hennes... Tänk dig, det är dödsgudinnans version av Vatikanen, eldetornet. Right. Lyxlirare. Jag älskar mot världen. Så... Ja, det är lite intressant att säga, hur lång tid har du än spelat på servern? För det är inte så länge. Jag jordnade för 3 veckor sedan. Och sen har ni två med lite hjälp från andra utvecklat hela detta stället. Mm. Jo. Så det är liksom... Både det snyggaste som har hänt på Lekani någonsin och det snabbast växande som har hänt på Lekani någonsin. Vilket är ganska sjukt liksom. När du kom in till Darkroom, vad var det du möttes med när du kom själva in i... När du väl kände av att nu du var på ett annat ställe plötsligt? Ja, dödskallar liksom. Ja, om vi tänker efter, om du skulle låtsas att den här portalen inte existerar... Då kommer du ju ner i kryptan. Ah, right. Just det. Så det här är inte en portal, det är en port. Ja. Så det här är första delen av kryptan. Så, som sagt, som jag berättade, alla Darkrooms olika områden ska connectas med kryptan. Och det är den här strukturen vi kommer köra på. Så detta är liksom katakomber som kommer gå mellan typ... Den här sidan, ja, av... Eldetornet kommer vara connectad med den här. Right.
Vad smart eller så här, att använda Nether som dessutom är ett bra transportområde som krypta liksom, eller katakomber mellan ställena. Det blir ja, men för att jag vill inte passa in. Ja, ja. om jag skulle ta en bild på det här och fråga, är jag i Nether eller är jag i Overworlden? Ingen, det skulle vara ganska svårt att gissa. Ja, ja men exakt. Så det är mesta av Darkroom som du har sett nu som vi har hunnit göra. Den här ska leda till en egen Enderportal. Och Enderportalen kan vi ju se, Axel, den har väl du byggt på va? Det är mest Simon som har byggt det. Det är också, och det här är också katakomber, så man kan ju liksom låtsas att det här är en del av katakomberna också. Mm. Just det. Det är ungefär som den nya Netherhubben. Det här. Att det liksom såhär fortsätter med glas neråt. Jo, det passar ju perfekt. Wow, jag visste inte att den här hade en undersida. Ja, men när man talar om trollen. Och Darkroom är också en av servens mest striktaste med regler hur man får joina Darkroom. Just det. Ja, det är inte bara att komma hit och bygga som det är typ Viltmarken och Fabulania. Nej, man måste visa till mig via Discord en byggnad de ska planka bygga. Och sen antingen gå med i någon guild eller köpa mark. Men som sagt. Ja. Det var, jag kan väl hitta något bra dra upp i vakttornet till exempel. Kan man säkert få en liten bra vy från. Ja, kolla det här vet du. What the hell. Ja, men då säger jag till er som har tittat att ni kan gilla om ni gillar den här videon. Ogilla såklart om ni ogillar den. Och om ni vill se mer sånt här så prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Ja, det tycker jag göra. Hej då! Hej då! Hej då!